Varje dag under hela sommaren klockan 14-17 då är det öppen kyrka här i Nobbestrand. Vi ska ta en titt. Häng med så får ni se vad som finns här inne. Här uppe hänger Ann-Marie. Det är ett gammalt skepp. Dopfunten, den är av trä och är troligen från kyrkans invigningsår 1911. I dopfunten finns ett dopfat av nysilver som skänktes av Henrik Nordbloms konfirmander år 1910. Kyrkans predikstol som är ritad av Sigfrid Eriksson den nås genom en trappa i utrymmet mellan kyrkorummet och sakristian. Den var från början helt osmyckad. 1961 skänkte kyrkans vänner den lutherios som numera pryder predikstolens framsida. Ordet altare kommer från latin och betyder upphöjning. 1928 fick kyrkan det nuvarande altarkrucifixet som tillverkas av skulptören Johan Björk, verksam vid Göteborgs slöjdförening. Målningarna bakom altaret tillkom 1952 och invigdes den 27 juli detta år.